Tjena, nu är det dags för en liten sommarvlogg. Ja, lite seg just på tillfället. Oj, nu blåser min keps iväg nästan. Nu är jag ute på en promenad, jag går där, jag ser en fiskmås nu. Ja, lite seg just nu, jag har precis lagat mat och ja, seg. Segt idag. Segt tid. Så är det. Trött på det. Fick ta en promenad så att få lite energi. Så är det. Så är det. Vad ska ni göra nu i slutet av sommaren nu? Jag ska ta det lugnt, jag ska chilla och ja. När den här videon för då är det augusti månad, men nu när jag gör videon så är det juni då. Så är det. Japp. Det är lite folk i närheten. Ja, så är det. Ja. Vill man göra en video så får man göra det. Ja. Och här för ett tag sedan såg jag glassbilen. Ja, det var då jag köpte Iglo Cola. I glassbilen fick GBs alla Iglo Cola. Helt troligt. Ja. Sen är det lite täppt jag har för det är pollen. Lite täppt och lite seg och trott. Hellre det. Ja, nu fick jag sms. Från min kompis Elin. Ja, så är det. Ja. Det är segt jag har det här. Det var den vägen jag glassbilen kom. Så är det. Ja. Jag har inte så mycket att säga. Det är tomt på orden. Jag är lite seg. Lite trött och det. Ja, det är en seg tid. Så är det. Jag tror att jag tog lite kofta på mig. För det blåser lite. Så är det. Ja. Ja, men då får jag tacka för er som är ute på den här sommarpromenaden, säger jag. Gilla och kommentera om prenumerera så kan man dela sin avsida. Förlåt om det blåser mycket. Ja, vi ses i nästa video. Hej då.